gillar ni min lite proggiga look här. Den här låten är från 76 och är skriven av en svensk rockpoet som inte lever längre. Han skulle blivit 70 i år, men han gick bort för 2 år sedan, 3 år sedan. Det här är en tributeplatta som kom till mig, och det var faktiskt Mauro Scoccos version av Justeru som ledde mig till ursprungsversionen, som så fint sjöngs av Magnus och Frida från ABBA 1976 på hans platta Diamonds. Blir till sol och dagen gryr, när liten blir till stor och mörkret flyr. Där himlen möter hav och havet land, när solen möter gräs och gräset sand, jag ska finnas där för att se på gryningen. Jag ska finnas där igen. Åh just det, åh just det. När vinden börjar dö och ljuset går, när himlen färgas röd fisken slår, jag ska finnas där för att se på skymningen. Jag ska finnas där. Magnus Lindberg.